Jag tror att digitaliseringen har en stor betydelse för hela den här regionen, inte minst när det gäller möjligheten till innovation, forskning och i slutändan arbetstillfällen. För oss som kommun och organisation, då ser vi stora möjligheter i digitaliseringen att dels höja kvaliteten i de tjänster och den välfärd som vi levererar, men också att vi kan på ett annorlunda sätt i framtiden använda vår personal till andra saker än vad vi gör idag, eftersom vi kan ta hjälp av teknik och digitaliseringen. Alltså, vi jobbar ju mycket nu med att effektivisera det som vi kallar för virkesmätning, alltså hur man värderar och mäter skogsråvara. Och den är ju liksom, blir digitalt, istället för att vara ute på fabriken så sitter man liksom på STC och gör det liksom på fjärr genom att det finns kameror ute på fabrikerna. Och där, det är väl ett steg. Sen så finns det jättemycket att göra kring virkestransporter, alltså hur de rör sig, hur kan man åka mer resurssnålt, alltså både miljömässigt och kostnadseffektivt. Så det är nog mer en fråga om fantasi och vad skogsbranschen liksom är villig att satsa på. En del förslag kommer ju från dem och en del förslag kommer från oss. Då. Vi arbetar med teknisk infrastruktur där vi erbjuder vatten, avlopp, fjärrvärme, el, återvinningstjänster till kommuninvånarna, och vi bygger också väldigt mycket bredband. Våra tjänster är ju hållbarhetstjänster på det miljöperspektivet. Genom att vi digitaliserar och använder den mätdata som vi har ute hos kunderna så kan vi också bidra med att kunderna ska kunna effektivisera och bli mer effektiva i att hantera både sin egen ekonomi och även sitt avtryck på ekologin och världen. Digitalisering är ju en av de bitarna som vi på RISE jobbar väldigt intensivt med och har ett starkt fokus på, och jag tror att vi kan bidra med att jobba företagsnära i projektform, i testbäddmiljöer, och på det viset tillsammans med Mittuniversitetet till exempel skapa ett starkare erbjudande helt enkelt mot företagen här i regionen och även kanske få in nya företag. Vi ser att efterfrågan på just digitaliserade lösningar efterfrågas mer och mer. Både i vår infrastrukturaffär men också på industrilösningar så ser vi att digitalisering är en del för att lösa många av de problem eller utmaningar som man har både med industrin och infrastruktur och samhällsplanering. Det kan vara allt ifrån hur man löser, du vet, just nu transportfrågan, uppkopplade förarlösa bilar, hur man kan skapa hållbara samhällen där fler människor tar del av mer information. Så det finns många exempel på digitalisering som en möjliggörare för att lösa många problem. Det som är det bästa av AI-tekniken idag, det är att du kan använda maskininlärning där du bygger modeller över datasätt och stora datasätt. Mycket större än vad vi någonsin har kunnat göra tidigare. Och de här modellerna kan man sedan använda för att upptäcka avvikelser. Till exempel så kan man finna cancer eller man kan hitta kortbedrägerier, man kan känna igen ansikten med mera. Och det ger ju oanade möjligheter när man kanske vill hitta säkerhet i samhället, där man vill använda ansiktsigenkänning. Man kan använda det för äldre som inte vet egentligen vem som kommer och besöker dem. Och då kan man använda ansiktsigenkänning och se, är det någon som ska hjälpa dem med vård i hemmet och så vidare. Så att det finns många möjligheter. De vanliga fallgroparna är att vi har övertro till systemen. Bland annat så finns det chattbottar som hämtar information från nätet. Och de lär sig ju ifrån vad de har hittat. Och de kan inte urskilja vad som är fake news från korrekt information. Så hittar de fake news, då tar de det som en vanlig informationskälla och så skickar de ut då det som en output till användarna. Självkörande bilar har ju en annan en utmaning som har varit svår att hantera. Vi har ju flera krockar. Senast var ju då Uber med en Volvo-bil som var med i en krock. Och det gör ju att man blir rädd för självkörande bilar, så det är också ett problem med AI-tekniken, att det har inte riktigt kommit till den nivån som vi behöver ha den, utan den är fortfarande på en sådan nivå så att vi behöver jobba mer med AI-teknikerna. Vi
vi göra dem mer säkra, mer robusta, mer adaptiva till vår omgivning. Så det finns mycket att göra där. Jag ser enorma möjligheter med digitaliseringen. Vi har ett kompetensförsörjningsbehov som är makalöst i hela landet i synnerhet, men också i vårt län då, i allmänhet. Och där kan man, om man standardiserar processer och förlopp såväl inom näringsliv som inom offentlig sektor med olika digitaliserade verktyg, så kan också man använda personalen till det som är viktigt, att ta hand om människor och prata med människor.